Jag heter Lasse Svensson och är kyrkolärare i Gemensam framtid och har efter allt kött och de röda byxorna tagit på mig kostym ikväll. Skulle vilja börja med att läsa en text för er, med er, från Johannes 14, vers 1-6. Och det är Jesus som säger: känn ingen oro, tro på Gud och tro på mig. I min faders hus finns många rum. Skulle annars säga att jag går bort för att bereda plats för er. Och om jag nu går bort och bereder plats för er, så ska jag komma tillbaka och hämta er till mig, för att också ni ska vara där jag är. Och vägen dit jag går, den känner ni. Thomas sa: Herre, vi vet inte vart du går. Hur kan vi då känna vägen? Jesus svarade: jag är vägen, sanningen och livet. Ingen kommer till Fadern utom genom mig. Amen. Jesus, så kommer vi till dig just nu och ber att du ska öppna våra hjärtan, så vi får ta emot det som du vill ge till oss just nu. För säkert drygt 10 år sedan, när jag jobbade i Sankt Jakob i Göteborg, så skulle jag en lunch springa över till korvkiosken på Heden och köpa mig en korv. Och Sankt Jakob i Göteborg, det är liksom 3 stycken stora filer med massa bilar på ena sidan som åker åt ena hållet, och 3 filer på andra sidan åt andra hållet. Och när man då ska gå över från Sankt Jakob till Heden, så går man då över Parkgatan, och där är alltså 3 stycken enkelriktade filer. Och det här vet man ju, liksom sitter i ryggmärgen. Så när man liksom ska över dit till korvkiosken där, så tittar man bort där, inga bilar kommer. Och så gjorde jag också den här gången. Tog ett kliv ut i vägbanan. Hör hur det gnisslar till, och liksom jag hör hur en bil tvärnitar. Och sen känner jag känslan av en blå 245. Jag kände inte att den var blå, men alltså här där ryggen byter namn, som man säger. Och jag, han hade ju hunnit få ner farten så pass, men jag flyger fram och jag skrapar upp armar och händer och knäna och gör sönder byxorna. Och jag ligger där, och så öppnas dörren, hör jag, och jag känner mig rädd och omtucknad. Och så kommer han ut, han som har kört bilen. Och så tänker jag, nu är han ju också skärrad och chockad och förtvivlad liksom, och ledsen att han har kört på mig. Men han är så arg. Han skäller så här: du kan ju inte bara gå rakt ut i vägen så där. Och jag fann mig liksom inte riktigt. Och tänkte att, är det inte jag som... Ja. Så får jag ändå fram och säger det: men du kör ju åt fel håll. Och då blir han ännu argare, och så skriker han åt mig: du vet väl inte vart jag ska? Vart är vi på väg? Vart är vi på väg? Och det här är inte På spåret eller så det kommer inte en 10-poängs ledtråd. Men frågan är, vart är vi på väg? Våra dagar på vinterkonferensen går ju sakteliga mot sitt slut. Vi ska imorgon skiljas åt, åka hem och fortsätta vår tjänst och vårt arbete. Vart är vi då på väg? Gemensam framtid är ju som företeelse, som kyrka, som samfund, en handling i tro, i längtan och i efterföljelse. Och vi har talat jättemycket om våra traditioner, vad vi bär med oss, vad vi kommer med. Och det är ju ändå så att vi vill ju definieras inte av vad vi har varit, utan vart vi är på väg. Vart vägen för oss, vart vägen bär oss. Det är den vägen som ju är Jesus Kristus, som vi vill möta, som vi vill vandra och vandra med.
Och när vi talar om att vi behöver gå ut, vi behöver gå utanför våra kyrkor, så vet ju vi att Jesus är ju redan där. Och vart vi går utanför våra kyrkor och i våra kyrkor, så möter vi människor där Jesus redan varit och med sin nåd berört, förberett. Det är stort. Och vi behöver arbeta jättemycket med, som vi gör också de här dagarna, med att fundera på hur tänker vi om kyrka? Hur är vi kyrka som är relevant och som berör människor i vår tid just nu? Hur kan vi våga vägen en gång till? Och det här är en utmaning. Och det är inte alldeles lätt gjort, såklart. För det finns ett enormt brus i samhället. Och vi behöver höras och vi behöver synas och märkas i allt det här bruset. Och det är inte så lätt gjort. För det är många om det utrymmet. Och kyrkan, vi talar ju om ett liv med Jesus som förvandlar och som ger mer. Men det finns väldigt, väldigt många som finns där ute och lovar runt och håller väl också ganska tunt. Till exempel, för att ta ett exempel, SJ har jag att göra med ibland. När man åker och ska åka iväg med tåget, så räknar de upp allt det här har vi. Och alldeles särskilt, det ser ni inte, men jag har ringat in det här, så skryter de med att de har fullständiga rättigheter. Men med SJ har jag aldrig märkt att de har en enda skyldighet. Det är otroligt märkligt. Man lovar runt och man håller tunt. Och det här finns många exempel på. Och sen har ju också vi dokument. Här är ju ganska mycket ord. Och det finns ju ett överskott på ord. Men vi testar. Gemensam framtid vill ge någonting till det samhälle där vi lever och verkar. Som kyrka är vi en del av samhället och allting vi gör lämnar spår och avtryck. Samhällsengagemang har alltid varit en del av vår kultur, och det viktiga för oss är att hela tiden arbeta framåt och vidareutveckla de frågorna. Jesu ord, visioner och gärningar genomsyrar i allra högsta grad kyrkan också idag, och engagemanget i samhällsfrågan är en hörnpelare i hela vår verksamhet. Handling väger tyngre än ord, lyder ett berömt talesätt, och det tror vi på. Det viktiga är inte orden utan handlingen, vad man faktiskt gör. Vi menar att vi alla måste vara med och ta sitt ansvar för vad som händer och sker i vårt samhälle, såväl den enskilda människan som kyrkan, ideella organisationer och offentliga sektorn. Genom att hjälpas åt och samarbeta kan vi förändra och förbättra vårt samhälle. Vi vill föregå med gott exempel och vara en förebild. Vårt samhällsengagemang ska göra verklig skillnad. Fint, va? Ja. Men vet ni vad? Detta är inte vårt, faktiskt. Det här har jag stulit rakt av. Från McDonalds hemsida. Här. Jag har i och för sig tagit mig friheten att byta ut McDonalds mot gemensam framtid. Dess grundare Ray Kroc mot Jesus Kristus. Men inte ett enda ord till. Vi på McDonalds vill ge någonting till samhället vi lever och verkar. Det som skiljer är inte så mycket. Men det som skiljer gör hela skillnaden. Här har vi vårt utrymme och vårt berättigande, vår kallelse och vårt uppdrag vidare. Snacka om att tala om en okänd Gud i vårt samhälle. Det är vår skyldighet att tala om det här gudsriket. Gudsrikets annorlundahet, som på många sätt liknar det liv vi lever, men där det finns en fullständigt fundamental skillnad. Gudsrikets annorlundahet. Och det här, vi finns ju den här spänningen mellan det som, men att leva i världen men inte av världen. Och på något sätt så behöver vi hantera den här spänningen. Den här annorlundaheten behöver vi sätta ord på, troligen.
Och jag har ett exempel som jag ofta bjuder på, det, för det handlar om jag själv gör bort mig, vilket tydligen händer då och då. Och jag skulle för första gången när jag hade varit pastor i något halvår, fick jag en kallelse att åka och predika. Och jag fick till och med en kallelse att åka och predika i Finland. Och jag tänkte att det är ju underbart. Nu kan jag äntligen stå upp för tron på ett helt annat sätt. Och vara med och evangelisera hela världen och börja med Finland. Det passar ju alldeles utmärkt. Och jag åkte upp till Landvetter flygplats, och på utrikeshallen där så mötte jag Steve som jag gick i ettan, tvåan, trean. Men han visste ju då att jag var med i kyrkan redan som barn. Och så sa han: håller du fortfarande på med den där kyrkgrejen? Jajamän, sa jag. Jag håller på med kyrkgrejen. Men du, sa han, är det inte väldigt trångt och instängt och tråkigt och sådär? Sådär gjorde han. Och då kände jag, nej. Det är något annorlunda som jag vill sätta ord på. Jag måste, vad har jag lärt mig? Och så tänkte jag efter och så sa jag: du, jag är aldrig så fri som när jag är bunden vid korsträdets stam. Och Steve tittade på mig och så sa han: var är du bunden? Ja, så sa jag, det... Så jag kände jag fick gräva djupare. Så jag sa: jag är tvättad i lammets blod. Ja, Steve sa: lycka till med det. Och så gick han. Jag tror också att det har ju hänt någonting sen det här hände också med mig och i mitt liv. Och för mig var det där sant. Alltså jag förstod vad det innebär, och det rörde någonting i mig såklart. Men för honom tror jag det inte betydde så mycket kanske. Men det finns mycket som är viktigt i det här annorlundaheten. Och det handlar väldigt mycket om nöden. Det här är en flanellograf. Det är inte många av er som kanske minns det. Men jag minns. Alltså, ja. Säger något om medelåldern här. Men jag minns flanellografen. Jag minns tant Rakel som var en väldigt, väldigt gammal tant. Och vi var några små pojkar som satt på pallar runt henne och hennes flanellograf. Och för er som inte vet vad flanellograf är, så är det en sån som är på bilden här. Det är någon slags analog PowerPoint kan man säga, där man fäste olika bilder på och så kunde man göra bibelberättelserna levande. Och vi satt runt i en ring där, och tant Rakel, den här gamla tanten, hon kan i och för sig ha varit 52, men hon gjorde bibelberättelserna helt levande för oss. Men det här var en väldigt gammal fotograf. Jag hade två herdar, en vis man utan huvud och ett träd. Ja, ni skrattar ni, det var inte roligt. Men en dag så kom tant Rakel till söndagsskolan med en portfölj i handen. Och tant Rakel med portfölj, det så konstigt ut. Och vi satt oss väldigt tysta, och ur portföljen tar tant Rakel en plastmapp. Och ur plastmappen så tar hon fram Jesus. Hon har varit och köpt Jesus. Och så säger hon till oss: mycket kan ni vara utan, men ni måste ha Jesus. Och det där lärde mig mycket. Hur vi kan, vad det är som vi har att bära och dela med oss av. Men framförallt skulle jag vilja säga, just den här nöden. Nöden för att verkligen, verkligen vilja nå människor med det som vi har. Det som är annorlunda och det som är annorlunda helt. Men det här, det uppdraget som vi står i, som vi nu går vidare till, det är inte en lätt match. Det är inte enkelt alltid. Visst finns det sådana dagar när det är enkelt. Men vi finns i och möter, tror jag, allesammans tvivel. Vi möter kamp. Vi möter svårigheter. Och också i det här, det som är kamp och tvivel och svårigheter, så behöver vi som möts här veta att vi kan öppna upp för varandra. Och vi kan öppna upp för varandra i våra församlingar och i våra kontexter där vi finns.
Och vi kan vara förebilder i detta för varandra. I äktheten. För att klara av att leva nära varandra och nära Gud. Med allt det vi har och är. Med alla sprickor i fasaden. Där för att travestera Leonard Cohen, där ljuset kan få sippra in i oss och i våra liv. För jag tror det är det som det handlar om. Vi behöver hjälpa varandra att leva nära Gud och varandra med tro och med tvivel. Så vi orkar hålla fast också när de dagarna kommer. När hjältemodet som vi känner att vi ofta behöver ha och leva upp till. När det hjältemodet sviker. Då kan vi ändå orka hålla fast vid Gud. Lära oss den svåra konsten att hämta all vår kraft för vår kallelse och för vårt uppdrag hos Gud själv. Så att vi kan vara helhjärtade utan att vara tvärsäkra. Då kan vi våga vara närvarande och äkta i smärtan. Att vi kan våga vara vakna i sorgen och stå nakna i det som är tvivel och tungt och svårt. Och orka vila i det som också är ovetskap. Då blir det äkta. Och då kommer äktheten i vår nöd för vår medmänniska att höras genom bruset. Då kommer de där små skillnaderna, men som är vårt berättigande och det som gör hela skillnaden, bära till evigheten. Då kommer vi möta människor där Kristus har varit före oss och berett marken för evangeliet. Människor som i mötet med den uppståndne själv får bli upprättade, får bli bekräftade. Får känna att det finns en Gud som älskar fullständigt villkorslöst. Som är kärlek, som är ljus. Och vi får den stora förmånen i den här gudstjänsten att dela nattvardsbordet med varandra. Och det handlar om äkthet. Det handlar om nakenhet och det handlar om att vara den vi är och just därför bli älskade, upprättade, få bli bekräftade i vår kallelse och få bli sända ännu en gång. Amen. Låt oss be. Vi tackar och prisar dig Jesus Kristus. Att du finns här mitt ibland oss. Att du känner oss utan och innan. Och du vet precis vad vi längtar efter i våra liv. Du vet vad vi kämpar med. Du vet hur vår kallelse ser ut. Du vet vad vi tycker är allra jobbigast i vår situation. Privat eller i jobbet eller vad det kan vara. Och vi ber Herre att du ska vara tydlig. Att du ska visa tydligt på en väg. Den väg som vi ska gå. Vi tackar och prisar dig Herre för att du är här överallt. Att du är vår Gud. Att du är den levande guden. Som har kraft, makt och myndighet. Att upprätta. Att försona. Att leda oss. Herre, vi lägger oss själva i dina kärleksfulla och nådrika händer. I Jesu namn. Amen.